Nytt år, nya börsmöjligheter. så Vi ska ta och kika på januareffekten. Historiskt sett har den berott på så här skattetajmande placeringar. Har man en aktiefond på så kan man ju skatteplanera lite genom att sälja av förluster i december för att rea eller kvitta ut mot sina vinster. Så du sänker din rea -vinst. Så Historiskt sett sålde man då lite i december och sen så köpte man tillbaka dem i januari och då gav ju det lite extra skjuts på börsen. Men frågan är har det där spelat ut sin funktion idag? För i princip alla använder ju kapitalförsäkring eller investeringssparkonto som är schablonbeskattade, så då finns det inte den här skattetajmande effekten. Så vi tar och kikar på månadsstatistiken för OMXS30 tillbaka till 1990. Och då är det genomsnitt av kastningen per månad och som vi ser här januari. Ja, det är ju en positiv börsmånad i genomsnitt. Sen är det ju alltid så här lite vanskligt att prata genomsnitt, för vi vet ett år är aldrig det andra likt. Men det ger oss ändå en hum om ja, vart majoriteten åtminstone, var tendensen ligger. Och i genomsnitt stiger 1,66 så det är positivt, men det är inte på något sätt utstående, utan det är faktiskt bara den femte bästa börsmånaden på året. När jag kollar OMXS30. Aj, så att, att det finns en januari och att den skulle ge en abnormalt hög avkastning på OMXS30? Nja, det gör det kanske inte längre. Men jag tänkte så här. Om det nu skulle existera en januarieffekt, alltså på grund av försäljningar och sen återköp, då borde ju den påverka de mindre bolagen mer. För mindre bolag har mindre likviditet. Där kommer ju köp och säljflöden att driva kursen mer i de större bolagen. Då är det ju hur faktiskt bolagen levererar på sista raden som får kursen primärt att röra sig. Så därför tog jag kika på Stockholmsbörsens olika listor. Så den mörkaste färgen Large Cap, Mid Cap och sen den ljusaste Small Cap. Och då ser vi faktiskt från 2007 till 2018. Det var den data jag kunde få tag i. Innan 2007 så hette det inte Large, Mid och Small Cap, utan då var det den här A och O-listan. Men från 2007 till idag. Då ser vi att det finns faktiskt en ganska så påtaglig effekt i just januari. Large Cap stiger ja, måttligt, 0,03 procent. Medan Small Cap stiger i genomsnitt med över 4 procent. Väldigt stor skillnad. Och, och man ser ju här då att det är en ganska påtaglig skillnad i just januari. Annars så över året är det ingen större skillnad. Klart vi ser att det är lite olika skillnader på de olika listorna, vilket är rimligt. Men den är inte så påtaglig som den är i januari. Så en viss januarieffekt ja, finns ju faktiskt bland småbolagen där de här då, sälj och köpflödena påverkar mer. Avslutningsvis tänkte jag att vi ska se lite hur den utvecklats genom åren. Nu är vi tillbaka på OMXS30. Och då har jag bara tagit den mörkaste färgen 90-talet. 1990 till slutet och sen den ljusblåa 00-talet. Och sen den gråa var den första bilden jag visade, alltså hela tidshorisonten. Och vi ser ju att på 90-talet så fanns det ju mer av en januarieffekt. Då var det en större kursutveckling under just den första månaden. Då var den faktiskt en av de bästa månaderna under året. Men sen med schablonskattade konton har ju det där successivt tunnats ut. Sen ibland pratar man om att det är just de här första dagarna effekten skulle vara påtaglig. För om man säljer i december och köper tillbaka, då vill du köpa så fort som möjligt i januari. Du väntar ju inte kanske till slutet, utan du säljer sista dagen och kanske köper första handelsdagen. Och då har jag tagit ut här veckokursutvecklingen. Vecka ett på kalenderåret har i genomsnitt nästan 1% kursutveckling. Medan om man kollar vilken vecka som helst så är det i genomsnitt 0,17% kursutveckling. Så att okej, okay, första veckan på året, ja då finns det också historiskt sett en genomsnittlig eh, ökad kursutveckling. Så att där kan man väl säga att det kanske finns en viss januari effekt också. För småbolagen där tycks det existera en liten januarieffekt och sen även då första veckan. Men annars så i det stora hela är den inte så markant påtaglig. Men en viss januari effekt kan man nog ändå notera. Så jag skickar med dig. Vad gör du med den här informationen? Tar du med dig det här? Använder du säsongsmönster i din handel? Och Om i sådana fall finns det fler säsongsmönster du vill att jag ska ta och kika på så kasta in det i kommentarsfältet nedan. så får jag göra det här under året. Annars så säger jag välkommen tillbaka och välkommen till det här börsåret.